Standardinställningen i Canvas är att det är modulerna som blir hemsida för kursen. Alltså det är det dina studenter ser allra först när de kommer in i kursen. Och ovanför modulerna ligger de senaste tre anslagen. Du som lärare kan välja hemsida för kursen ifall du tycker att det är något annat som vore lämpligare att dina studenter möttes av när de kommer in i kursen. Och i så fall klickar du på Välj hemsida. Och här finns en hel rad olika alternativ, så jag ska ta och guida dig igenom dem. Den allra första, kursaktivitetsflöde, ser ut så här och kanske lämpar sig speciellt för kurser som är väldigt aktiva. Direkt när man kommer in i kursen får man i så fall en sammanställning av vad som har hänt sedan man senast var inne i kursen. Och man kan fälla ner en sån här flik för att se mera information och sen gå direkt till det man vill besöka. Nästa möjlighet är sidornas framsida. Och den är ju lite utgroad. Och det beror på att sidornas framsida går inte att välja förrän du har gjort en sidornas framsida. För att göra det går du in på sidor och gör en sida. Och sen så väljer du för den sidan att den sidan ska vara sidornas framsida. Sen går du att välja sidornas framsida som startsida. Och då kan det till exempel se ut så här. Alternativet uppgiftslista kan se ut så här. Fortfarande har vi anslagstavlan högst upp, men under anslagstavlan kommer en lista på uppgifter i kursen. Det sista alternativet, kursöversikt, är faktiskt min favorit. Under anslagstavlan kommer i så fall ett område som du kan redigera så att du kan lägga in det som är allra viktigast att dina studenter får veta. Och under det här redigeringsbara området kommer sedan ett område som heter kurssummering. Och den här delen av sidan fyller i sig själv och lägger alltså till alla uppgifter i kursen i datumordning. För att mina studenter lätt ska hitta kursmaterialet från kursöversikten har jag valt att lägga länkar till de olika modulerna. Och det är väldigt smidigt att göra i Canvas, så jag ska ta och visa hur jag gjorde det. Jag klickar på redigera. Och nu tar jag först och plockar bort två länkar så ska du få se hur jag lägger till dem. Jag klickar på en länk och tar bort den. För att lägga en länk så markerar jag texten som ska vara en länk. Och sen väljer jag här under moduler vilken modul jag vill att länken ska gå till. Markera text och klicka på den modul som det ska gå till. Det var väl ganska smidigt. Och så uppdaterar jag kursöversikten.